moonlight, baby, moonlight. Hon blev i händ i borta sebo. Hon blev i bygd i bara lego. Blev du sköt mig ner, bland jag sköt dig ner som skotten i Sarajevo. Svenska version. Men jag har hört att ni har den fetaste aktionen ever till det här. Vad har ni för någonting att bjuda på? Nej, men det är något så fantastiskt som en weekendresa. Det är liksom en weekendresa för två personer mellan 11 och 14 februari till Budapest. För vi spelar i Budapest så man får komma ner, aha, kolla gigget, käka middag, hänga med oss. Nej, men jag tror det kan bli fett, så att vi giggar torsdagen där, sen drar vi vidare, sen får ju de lyckliga vinnarna då spendera sin helg i Budapest. Grymt! Ja, exakt. Vi drar vidare, de får stanna kvar. Karlan. Du går på låt, jag orkar. God morgon! Det går ju inte att sova när ni är här. Det är fantastiskt. Det är vi lyckade dig ju. Älskar Movies. Alltså, det är så mycket förmåga. Musik och takt. Känsla. Det också. Ja, känsla. Och du kom som en överdos. Fan, det kunde blivit en tragedi.